mon Dieu. Non, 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 des terribles. Le auteur Winningsleg est sodolig. Très avfira av os son assomjof for altrig bli autorvunen. Fudas som ny. Man flyttar till Sverige med tron att det var bättre här, att framtiden ska vara ljus. Och drömmen att få bli en shoppingbag i papper på fina varuhus eller det vackra pappret kring den lyxiga presenten. Men non, non, non! Se på dem, alla kartong på väg hem där ute i påsar, händer, bilar. Så många som aldrig kommer tillbaka till la vie. Jag blir så deprimerad att jag vill dricka upp mig själv. Hjälp oss. Au secours. Hjälp oss alla! Förbättra din kartongkarma och återvinn din förpackning när den är tom. På så vis får den ett nytt liv som till exempel pizzakartong eller flingpaket.